Håkan här. Nu sitter jag uppe på vinden i den här gamla skolan som jag har hyrt en lägenhet i. Vi håller på att flytta till en annan lägenhet så att det är mycket pyssel här uppe i den här vinden. Det är enormt vad man drar på sig grejer när man bor på samma ställe ett tag. Det har blivit ganska många turer på soptippen. Men nu är den här eran på Rudegården. Då Helena har bott här i 9 år och jag har bott här i 8 år tror jag det. Jag kom ett år efter henne hit. Och det har varit jättebra. Vi har haft möjlighet att hyra lokaler för kurser och utbildningar. Och där vi bor, så det har ju varit perfekt. Men allt ha sin tid. Det har varit en spännande tid här för att det har ju ett sån här gammal byggnad har ju lite spännande saker i sig. Det händer ju lite grejer här. Så uppe på en sån här vind kan man ju ana att man inte är direkt ensam. Och vi har ju fått städa lite andra grejer här. De finns ju fortfarande kvar, men nu är det mest sådana som inte påverkar på något negativt sätt. Så de får finnas kvar här. Katterna har ju någonting som de leker med jämna mellanrum. Jag har fått låsa upp en toalett här i möteslokalen utifrån med verktyg ett par gånger för att de har låst. Och när man låser upp så är det ingen där. Ja, det är massa saker som har hänt under de här åren. Men det är ganska spännande. Men när jag sitter här uppe på den här vinden, så ser jag en sak som är för mig ganska anmärkningsvärt. Och det är siffror som är på murstocken inmurat. Jag gjorde ju någon film för ganska länge sedan om numerologi och om siffror som förföljer mig. Jag har ju siffror som egentligen ända sedan jag var liten har förföljt mig. För när jag bodde hemma så hade jag ett telefonnummer som var 21913. Det här var ju långt innan mobiltelefoni. Det här var ju på 70-talet, 80-talet. 21913 hade jag. Sedan så började jag jobba på Telia. Och då fick man ju mobiltelefoni. Och första mobilen jag hade 54 19 13. Sen la man till en siffra så det var 254 19 13. Så jag hade kvar det här 19 13. Sen har jag stött på det här 19 13 överallt. Och de sista åren kan man väl säga så har 13 dominerat totalt. Alltså jag ser 13. Så fort jag tittar på klockan så är den 13 över. Och tänder jag mobilen där jag har klocka, så kan den alltid visa en timme och så 13. Och så en sekund senare så hoppar den till 16 eller 17. För den var egentligen inte 13. Så de numren förföljer mig och har gjort under väldigt många år. Men det jag ser på den här murstocken här nu då. Ska se om jag kan. Jag vrider hela kameran istället för att använda den. Inmurat där. 1913. Nu kanske ni ser det spegelvänt. Men det står faktiskt 1913 inmurat i murstocken på Rudegårdens gamla skola. Där min pappa gick i skolan. Undrar vad det innebär. Hade ingen aning om. Ja, så att vi är i flytten. Så nästa vecka då bor vi inte här. Men vi kommer ändå åka runt och hålla föreläsningar och utbildningar överallt i landet. Precis som förut. Och är det så att du vill träffa oss någonstans, gå in på 5dcoachen.se under kurser. Så ser du vart vi åker runt och har kurser. Vi har flera ställen nu. Både tapping och manifesteringskurser. Och vi har även föreläsning. Jag tror det kanske är en nu. Men det kommer att bli mer föreläsningar också. Så
Och då går du in på föreläsningar så ser du vart det är någonstans. Så jag hoppas vi syns någonstans ute i landet. Och hittar du ingen plats där vi är som du skulle vilja att vi är på, så då kan du väl höra av det. Kan vi se om vi kan fixa det också. Det var rapport från vinden med siffrorna 19-13. Spännande. Vi hörs vidare. Tjink!